Hej allihopa och välkomna! Vad roligt att just du har hittat den här videon. Jag heter Maria och i den här videon ska jag berätta mer om WebLounge. Vad är det för någonting? Varför ska jag hänga där? Och sist lite om mer om vem jag är. Och om ni undrar förresten om min röst låter lite konstigt just nu så är det att jag är väldigt förkyld. Perfekt start på pluggterminen året, eller hur? Men. I alla fall. Till det vi ska prata om. WebLounge. Vad är det för någonting? Jo, det är en digital mötesplats för oss distansstudenter. Och där har vi en digital fika varje dag. Runt 15-tiden. Och det är som en fikarast på vilken skola eller arbetsplats som helst, ungefär. Fast då digital och på Discord istället. Där pratar vi om vad som helst som en tänker på. Hur en mår just nu, hur en tycker skolan är det frustrerande, är det något den inte fattar? Allt möjligt, lite... Ja, men ens intressen. Hittar vi något som vi kan connecta kring? Ja, men allt möjligt precis som på en fikarast. Det är inte några restriktioner. Och där också så kan vi delta precis hur mycket eller lite hur vi vill. Jag kommer alltid att sitta med kameran på och försöka prata och hålla igång. Det är jag som kommer vara där och moderera, men sen så är det hur mycket alla andra vill delta. Det är helt okej att sitta med kameran helt avstängd, att inte säga ett knyst. Det kan ju faktiskt bara vara skönt att höra någon annans röst. Och det är helt okej det med. Eller om man vill sitta med kamera på och delta och prata. Det är väldigt fritt. Helt upp till var och en, förutsättningslöst. Och ja, men utanför skolan så inga lärare är med och kollar eller lyssnar eller någonting. Det är utan så mycket förutsättningar. Men då, varför ska jag hänga på WebLounge? Ja, men det är ju dels det att det kan vara skönt och nice att vara social bara. För vi distansstudenter, vi sitter ju annars mycket hemma själva och pluggar själva. Kanske utan så mycket kontakt med våra klasskompisar. Så den biten av att faktiskt vara social och umgås med sina klasskompisar, det är dels det som kan vara jätteviktigt för många. Och sen så finns det faktiskt en till aspekt. Det sociala och att samarbeta och att lära känna varandra för att kunna samarbeta mer. För det är något som, om inte Mats och Johan har sagt det redan, så har de sagt det till oss och sagt det till tidigare elever, att det är väldigt viktigt och en väldigt stor framgångsfaktor för att en ska lyckas bra i studierna faktiskt. Att en samarbeta jobbar med varandra. Och då kan det ju vara mycket lättare att om man har börjat känna varandra, att då fråga om hjälp och kan du hjälpa mig med det här? Jag får det här inte att funka, eller kan du kolla på min kod? Det kan vara mycket lägre tröskel att fråga de frågorna när vi faktiskt vet lite varandra. Vet lite om varandra och börja känna varandra. Så att öka samarbetet helt enkelt och lyckas bättre i studierna är också en anledning till varför jag faktiskt ska hänga på WebLounge. Tycker jag i alla fall. Ja, och är det fler frågor om vad det är, varför jag ska hänga där, allt möjligt. Så det är klart, bara bomba, bara ställ dem. Och likadant med skolfrågor. Det går ju att ställa skolfrågor i WebLounge såklart. Och
Jag studerar ju andra året, så jag kan försöka svara på en del. Men det är det. Jag är ingen lärare, och jag kan svara i den mån jag kan. Så du vet. Men jag kan försöka i alla fall. Och så finns det andra på webbläsaren som också kan hjälpa till om det är sådana frågor som kommer upp. Men ja, det var väl med om Weblunch, och sen så kanske ni undrar nu, men vem är jag? Jo, jag heter Maria som sagt, och det är jag som kommer att hålla i Weblunch och moderera det, ja, med stället. Jag är, nu ska jag se, 32 år just nu. Jag bor i Jönköping. Jag bor här i lägenhet med min sambo. Ja, och på fritiden, jag älskar att dansa. Just nu är det salsa som gäller för mig. Det tycker jag är superroligt. Så det kan ni jättegärna prata med mig om, massa danser. Jag har även dansat andra, mest bardanser innan. Bug, fox, lindy hop, west coast swing, ja, pole dance. Så dans är något jag verkligen tycker är roligt. Jag är även lite av en Lord of the Rings-nörd. Kanske syns på, vad blir det, hyllan här. Om någon känner igen. Ja, det är mest det. Och sen så jag och min sambo, vi, ja men det här är vanliga, umgås med vänner, umgås med hans familj, min familj, ja. Det är sånt vi gör mycket också. Min sambo, by the way, har ett stort intresse för 3D-printing. Det kanske också syns här lite bakom. Vi har några här, en där. Ja. Så det går också att fråga mig om en del. Men är det mer om oss som en behöver veta? Det var lite kort. Just det, innan vad jag har gjort i livet, innan jag började programmera, så har jag pluggat väldigt mycket hållbar utveckling, och det är också ett stort intresse för mig. Så jag har pluggat i många, många år. Och sen så har jag också flyttat runt väldigt mycket i Sverige och i världen. Så det är också något jag gärna kan namedroppa, vilka länder jag har bott i. Men det ska jag inte göra nu. Men i alla fall. Jag skulle tycka sammanfattningsvis att det var jätteroligt att träffa just dig på Weblaunch. För så som jag ser det här sociala tycker jag är så viktigt, och det är så roligt. Så, tack så mycket för mig så länge, och hoppas att vi ses där. Hej då!